Vi ska spela del tre av luftkampanjen som vi kallar Inherent Resolve mot Daesh ISIS och dess allierade i norra Syrien. Kampanjen har som mål att driva ut Daesh från Syrien och norra Irak med främst luftstridskrafter. Året är 2016, dagen är 06.21 och klockan är 04.00 på natten. Koalitionen har utlyst en no-fly-zon i norra och östra Syrien. Detta är inte fallet väl hos den syriska regimen som i sin tur upprättat en no-fly-zon för koalitionens flygstridskrafter. Syrien har även upplåtit sin stora flygbas vid Bassel al-Assad till sina allierade Ryssland som sedan en tid tillbaka opererar Su-27 och Su-30 från basen. Fientlig handling mot riskflyg måste ytterst undvikas. Kvällens operation. Flygoperationer fortsätter mot Daesh och infrastruktur av Daesh övriga områden. Operation River Run fokuserar på att störa Daesh logistik från norra Irak genom att slå mot gränsövergångar och strategiska broar över Eufrat. Koalitionen har även fått underrättelse om ett möte i Raqqa mellan höga ledare från Daesh och Al-Nusra-fronten. SOF-enheter i Raqqa kan kalla in bombmål om de lyckas identifiera mötesplatsen. Alla har sina kanaler förberedda, kanal 1 till 10. Däremot så kan A10 kolla över sina för det är lite osäkert hur det gick. F15 startar från Incirlik. Devil Flight startar från Carrier. Resten startar här nere från H3 och en FARP som ligger nära gränsen. Information om banor och så vidare ser ni här. Ni kan gå och titta på den sen. Speciellt för ikväll att Devil, ni startar på båten men landar på Incirlik. Rules of engagement är att syriskt flyg får anfallas om det befinner sig i no-fly-zonen eller om ni blivit anfallna av detta. Ryskt flyg får endast anfallna om det själv blivit anfallna. Vi identifierar ryskt flyg som flankers. Vad vi vet så flyger inte Syrien i flankers utan MIG-plan. Primärt mål är att slå mot infrastruktur och för att försvåra Daesh framryckningar. Sekundär mål att slå mot specificerat mål i Raqqa om möjligheten kommer. Pontiac, ert mål är att ni ska eskortera Devil Flight till och från Raqqa. Ni ska möta upp dem. Rattler ska agera SEED vid Deis Ezzor och eventuellt SEED runt Palmyra. Cowboy, ni ska slå runt mot broar i Eufrat. Devil, ni ska slå mot broar vid Raqqa och eventuellt slå mot ett specificerat mål inne i Raqqa. Bor, ni ska slå mot fientliga enheter som har korsat gränsen och står uppställda vid en liten oas aktigt. Verkar vara någon typ av vapentransport eller bränsle som har kommit in som inne på deras område. Och sen ska ni understödja helikopterflygter och markstyrkor vid anfall mot gränsövergången vid hamn. Chaos, ni ska slå ut en EVR för att underlätta flygstridskrafterna från H3s flygning här. Och sedan ska ni understödja markstyrkor vid gränsövergången vid TANF. Och Gunslinger, ni har samma uppgift som Chaos. Kommer snabbt gå igenom var för sig. Pontiac, starta Incirlik. Ni möter upp Devil vid Waypoint 1. Sen eskorterar ni Devil in till Waypoint 2. Sen har ni en kappzon där ni flyger fram och tillbaka så här. Frågor på det? Okej, sedan har ni Waypoint 4 som är Incirlik och då eskorterar ni tillbaka. Här finns det på FTI-kartan kommer ni se no-fly-zonerna. Försök hålla er utanför no-fly-zonerna för som syren upprättat. För att minimera fientlig störning. Devil, ni startar på Carrier, flyger upp till Waypoint 1 för att runda Syrien. Vid Waypoint 2 möter ni upp Pontiac. Ni har då Arco som ligger här. Pendlar om ni behöver tanka. Era primära mål är broar vid Waypoint 4 och Waypoint 5. Era koordinater ligger nära de broarna. Sedan har ni en Waypoint 3 som en ankringspunkt för att prata med SOF-enheter inne i
Rakva. De kommer meddela er om de hittar någonting och i så fall då kan ni få JTAG-stöd via radiomenyn. Frågor på den, Devil? Nej, ingenting. Bra. Rattler, vi startar på H3 här i norra Irak. Vi kommer flyga upp och hålla här vid waypoint 1 tills och om våra helikopterenheter slår ut EVR:en, då går vi in och slår mot ett SA6-system här på Deir ez-Zor. Sedan har vi slagit mot det, då ska det även utföras DID mot det och att slut döda helt enkelt. Då kommer vi släppa bomber på det och sen gå mot, vi har fått upp någon typ av radarsignal från ett system som står här också. Mellan Palmyra och Deir ez-Zor. Sedan håller vi, om vi lyckas göra det, håller vi tillbaka här och väntar på att Cowboy kommer tillbaka och så följer vi med Cowboy tillbaka. Frågor på det, Rattler? Bra. Cowboy, ni startar strax efter. Rattler flyger upp, håller vi samma waypoint tills EVR-utslaget. Gunslinger och Chaos meddelar om slagit EVR. Flyger upp och kollar igen vid waypoint 2 för att Rattler ska slå ut SA6-systemet här. När de har slagit ut finns det två broar runt den här lilla staden och flygbasen som vi vill att ni slår ut. Och likadant en bro här öster om Raqqa som ligger här. Sedan är helt enkelt tillbaka, möta upp Rattler om möjligt och landa H3. Har ni bomber över när ni har utfört det här, då får ni gärna slänga någonting på landningsbanan här också på vägen tillbaka. Ingen av era waypoints ligger dock vid landningsbanan, så det får ni identifiera då via podden. Ni är förlastade med vapen. Alla är förlastade med vapen utom A10 ni kan få justera. Men annars har jag fått bra vapenload på er. Bor, ni startar också H3. Ni håller vid en annan waypoint 1. När ni har nått den och Gunslinger och Chaos rapporterat att de har slagit EVR, då finns det en typ oas, några byggnader ute i öknen här där det står lite fordon som ni ska slå ut. När ni väl slagit ut dem, fortsätt mot EVR-platsen som är en waypoint 3 och slut kvarvarande styrkor och sen understöd två franska pansarkompanier tillsammans med Gunslinger och Chaos när de tar gränsövergången här vid Tanf och gör ett lite span runt omkring här. Frågor på det, Bor? Nej. Okej, bra. Chaos och Gunslinger, då har vi zoomat in lite grann. Ni startar här vid gränsövergången vid en farm som heter Dallas. Ni flyger till waypoint 1. Sen har ni olika waypoints 2, men det är lite för att ni har inte breddning mot målet. Ni kommer då få information via radion hur ni ska agera när ni kommer hit vid waypoint 2. Lyssna på den. Jag ber alla att öka ljudet lite grann på Here in Helmet ikväll, för vi har provat lite nytt, så ni vet, med lite text och tal tillsammans. Alla meddelanden föregås av den här pipet, sen kommer det text, men det kommer även komma tal idag, så att kolla hur det funkar. När ni har slagit ut waypoint 3 är värre, så kan ni lämna resterande om det är enheter kvar och gå ner mot waypoint 4 som är gränsövergången. När ni kommer ner här och har slagit ut är värre, då kommer två franska pansarkompanier gå in och först slå mot borderposten och sen gå fram lite grann. Längre fram vet vi att det finns styrkor. Vi vet inte hur de agerar. Vi kan stridsspana framåt efter att vi har tagit gränsövergången. Frågor? Bra. Förväntat motstånd. S11, SA6, SA2, ZU23 på Truck, ZSU23 på Skilka, ZU57 och Iglas. BTR80, T55, T50. T70 och Technicals i luften, MiG-21, MiG-23 och MiG-29. Eventuellt flankers om vi flyger väldigt fel och kommer in runt ryssarnas bas vid Basel al-Assad. Vi kommunicerar helst via SRS, men givetvis kan vi via Discord. Notera,
Det är ett franskt, det är faktiskt en blandning av ett franskt och ett engelskt kompani som går in. Det är franska Leclerc-vagnar. Det är engelska, eller förlåt, USA LAV 25er med Fistos och två stycken geparder som går in. Identifiera markstyrkor innan ni bekämpar Boar och Gunslinger och Chaos så ni inte båda beskjuter egna. De här kommer driva på ganska hårt framåt så att ni ser. Kommer hoppas se vad som händer. Som vanligt benämner vi oss i multiplay-menyn så som vi heter. Devil 41 är alltså Merman, han har den platsen. Och så tar ni samma plan så i 041. Det finns inga vapenbegränsningar ikväll. Det är respawn om vi känner för det. Sen har vi kul. Är några frågor? Ja, fråga väder. Fint väder. Det är enstaka stackmoln, 20 grader och klart. Väldigt lite vind. Ni i cowboy har inte NVG, utan ni har, tror jag. Kolla det. Annars får ni byta via marken, ground crew, helt enkelt. Eller om ni vill ha NVG, det vet jag inte. Det är ungefär efter en timme kommer det börja bli ljust, så då behöver ni inte ha det längre. Det är mörkt i starten, men det blir ljusare under uppdragets tid eller gång. Några andra frågor? Perfekt. Bra. Då gör vi så här. Min klocka är 20:45. Vi ses uppe i här igen då om 5 minuter. Så försöker vi sparka igång här och flyga tidigt idag. Så kan flight lead komma upp om 5 minuter från och med nu. Check. Tjena Siv, ska du flyga? Ja. Ja, men jag glider med. Jag ligger ju som trea, så att jag tänkte ta rök eventuellt, sån här orange rök, för det kan ju bli läge att markera något mål idag. Jag tänkte säga det att jag har gjort sånt här niblock åt er som jag kanske har sett. Det är ju såna här laserkoder, men du stick, du kan ju köra på standard. Du behöver inte 1688. ja, du behöver inte göra några inställningar och du kan. Men vart tar du den nivån då? Det ligger i plan och alltså planering. Men du kan strunta i den. Ja, Det är bara till att följa mig så leder jag jag dig. är på tänd idag så att jag glider bara med. Ja. Ja, det är ett ganska enkelt uppdrag i sig. Och, Vad tar vi för vapen då? det är helt upp till dig. Okej, två kluster kan ju vara kul att ha med sig. Ja. Var lite försiktig med kluster bara. Det kommer ju vara en del, alltså waypoint 4 och 5. Nej, jag tänkte på tvåan. Det är första Ja, mål. okej, men vid 4 och 5 så får vi vara försiktiga och identifiera. Ja. Det kan man visas som ett grönt kryss på vissa enheter kanske. Som Ja. är alltså vänliga, men Just det, i TGP. ja. Du, om man skulle ta GPS-kluster exempelvis, är det 105-orna eller vad heter de mot stridsvagnar? Det Ja. är 97 och 105, ja. Ja, så 105 i GPS och 97 i laser. Nej, det är ingen 97 är laser free fall, men alls. 105 man har ju en viss navigeringsmöjlighet. Ja. Ta helst 105. Den är bättre. Och vilken Maverick var det du gillade bäst nu? Det är variant. Då har vi. Ja. När vi hoppar in och gör våra inställningar. Ska vi se. Vi kommer antagligen att vara på gemensam kanal med Jag vill 243. Vänta lite, 243. Det kommer nog vara inställd för början. Och så snackar vi på 30 med helikopterna. Ja, Internt, just där snackar vi också då. Fast vi försöker hålla det kort.
Ja. Så vi, ni behöver inte alltså, gå in på tornet och de kanalerna, utan det, jag får sköta det snäcket då. Ja, vad bra. Så säger jag till när vi kan taxa. Ska vi köra att du ger målfördelning också, så att vi inte anfaller i fritt? Nej, jag tänkte som så att vi alla kör spi on. Och då vi använder det för att tagga våra mål. Ja, just det. Självklart så får ni ju ta och skjuta hur många mål ni vill. Okej, okay. Men om vi tar grupp 1 och så tar jag 3 igen då. Grupp 5, 05. Och så du tar 03. Ja, 03. Ja. Ja, det jag säger till om det är något annat. Och vi startar en och en åt gången. Och jag tar en eller två varv. Så klumpar vi upp oss så att vi hittar varandra. Och sen så flyger vi mot Waypoint 1 och när vi gör orbits så är det alltid medurs, alltså högersvängar. Ja, skriver det. Och då tar vi tar alltid autopilot. Och sen därifrån. Så därifrån allt versionen alltså. Vad sa du? Allt versionen på autopilot. Ja, precis. Det är det. Ja, okej. När vi attackerar, det är samma sak där. Vi attackerar och sen svänger vi höger och går tillbaka uppåt. Och skaffar lite höjd och sen kör vi runt så i en cirkel. Vi försöker komma upp på en 10 000 fot ungefär så att man ja. Inte är allt för sårbar. Precis. Ja, frågor på det? Nej, gå upp och berätta vad vi har tänkt så sitter vi kvar. Vad tycker du, Bostick? Ja, det låter bra. Ja, då var det podden på högervinge då? Blir det va? Ja, podden är på yes. högervinge. Ja. Så det är därför vi sänger höger. Ja. Okej, okay. Ja, då hoppar jag. Bostick, hörde du om vilken server ni... Det gick snabbt att köra. Hallå. Hallå. Läget? Jo, det är bra. Det är ja, gamla plågor. Ryggen, den är sådär. Och, ja. Själv? Jo, fan det är bra. Ryggen är sådär, alltid trasig. Ja, ja det är ständigt besvär. Mm. Plåga till från oss. Yes. Hur ser det ut med, har meteorologerna sagt om molnbasen? Det är knappt någon moln alls. Okay. Jag stack moln på 10 000 fot. 10 000 fot. Ja. Nej, vi tänkte bara på våra laser. Om vi nu ska släppa laser på broarna så vi kan se någonting. Ja, det är väldigt lite moln. Okay. Det är bra. Då kör vi laser. Mm. Vad är det mer vi hade för frågor? Det var nog bara det faktiskt. Mm. Nej. Hur ser det ut med laserkablarna? Har vi allihopa 1688 eller? Ja. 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 Goody. Ni alla laddade med 4 stycken GBU-12 också. Och dubbla tankar eller? Ja. Trippeltankar tror jag. Trippeltankar, ja det är bra. Vi behöver ju antagligen ingen störningspodd här. Nej, jag tror ni har trippla tankar. Ja, men det är nice. Vi är tungt lastade. Mm. Stiggo, vilken höjd tänkte du ligga och cirkulera på kapseln? Ja, vi sparar med soppa plus 30. Ja, gött. Vi siktar på att vara vid waypoint 2 04:30 och på 30 000 fot. Jajamän. Ungefär då borde vi vara där, troligtvis någon minut tidigare. Sen när vi går in och gör våra attacker så då går vi ner till ungefär 15 000 och sen går vi upp mot 30 plus igen när vi åker hemåt. Jajamän.
Head one. Vilken höj, tänkte ni flyga på? Ja, men vi tänker oss ligga oss där runt 28-30 någonting. Jag vill inte gå för högt för det blir så... Det var så mycket last som vi har nu så blir det är svårt. Och det blir sjuk alfa och det blir bara dålig formation liksom. Ja, vi kommer ligga på runt 20 ska jag säga. 25 vi vet inte att sen går vi ner. Mia vill ligga på 35 men jag sa alltså gå upp där med den lasten vi har nu. Det känner jag inte för faktiskt. Är det några frågor här nu övrigt? Några klargöranden? Eller ska vi försöka sparka igång det? Nej. Jag känner mig nöjd. I övrigt så gör vi så att när vi kommer till våra waypoints då ropar vi ut dem på 243 för att informera andra vad vi gör hela tiden. Tänk att vi har ingen aktiv kondor idag men låtsas att ni har en så att alla andra vet vart ni är. Har ni något waypoint att hålla, berätta det. Okej. Bra. Har vi torn eller? Ni har inget torn idag. Okay. Men det finns en ATIS så lyssna på ATIS på, så att ni vet hur ni ska starta och så vidare. Okay. Kanon, då jag kör vi. Hej. Ja. Så där. Då kommer oss över uppsnart. Är ni kvar? Hör du mig inte? Ja, nu hör jag det. Öppen. Det är en så. Nej, det är training. Ja, okej. Okay. Jaha, jag tog bara något som heter Syrien. Ah, jo. Den är ju uppe. Ja, det är bara att hoppa in där. Tänkte bara säga att vi startar servern hyfsat start. Så när ni kom in, då kan ni köra igång. Ja, okej. Okay. Vad sa han? Vi kan starta när vi kommer in. Ja. Gör du VR, Gallo? Nej, det gör jag inte. Nej, som jag brukar säga, jag hittar inte kaffekoppen. Då. Är det risk man spiller ut den? Ja. Så det är så svårt att dricka med en cyklop på näsan. Här var det mörkt. Är det tidigt morgon? Det är nog bäst man mörkar ner här inne. This is H3 information uniform. Runway in use is 29er. Okej, 29 är banan vi ska använda. Ja, jag har skrivit upp det. Det var tungt att ladda draget. Ja, det var startade, kärer. Ja. Dumt. Då är det inte... Kan man inte ladda om? Ja, det är väl lika bra, kanske.
Eller kan man ladda om huvudnappen? Hur fan funkar det med AT-en? Vad menar du? Ladda nya vapen, kan man göra det? Oh ja, det kan man. Inga problem. Jag tar med mig GBU 12 för body lacing. Ja, de är rätt bra. Request refueling. Request rearming. Jag ska se, datalänk grupp 05, vad är det? Group ID 05. En dator tugga som satan här. Oj. Upphävningen. Ready check på 5-1. Den är inte så svår att flyga. Va? Nej, för så är ju starkare med jäkla tabletterna jag fick efter. Oj. Nu kommer radio. Rearming complete. SLS-erna kommer igång. I alla fall måste det ju hända någonting. Ja, det är mörkt som du säger. Så. Sätt den bara ut tre bors. Nej, jag ska vara fyra väl. Eller ja, nej, vi är ju tre så jag är okej. Då blir det ju... Han kanske ströken. Jag ska säga 29, det är rakt fram så vi svänger till vänster och sen vänster igen. Ja, okej. Då vet vi var. Men det är på natten vi ska flyga alltså? Jag tror det blir... Det är nog gryning så det blir väl... Det blir nog just snart. Men du tycker loadouten är bra eller? Den som vi fick nu. Ja, den kan vi köra på. Vilka Mavericks var det förresten? Jag ändrade mina så jag såg inte vilka det var. Ja, jag är inte inne i kärnan. Okej. Okay. Nej. Kraschade det sen. Nej. Surt sa det. Gunslinger someone checkar in 35. Sådär ja. Ja, då är det, jag tror det är två grupper för oss, så vi startar sist 4 och 15. Hur var det man ändrade preset-kanalerna? Det kan man bara göra på den i mitten, UHF. Ja, precis. Ska den stå i manual eller preset när man ställer in dem? Den ska stå på manual. Knappar in och sen så öppnar man det här locket, det vita locket, ja. Ja, och så kanal 1 och trycker load och sen byter till kanal 2, ändrar frekvens och trycker load igen, eller? Ja, så skulle det vara. Och sen ändrar du till preset och ja.
Ja, fast det händer ingenting. Det är samma kanal på alla ändå. Men har man där är en knapp där, status. Tryck på den så visar den vilket som är vald. Ja, just det, nu ja. Ja. Bra. Har vi den? Du är på väg in igen, Stick, eller? Ja, han är inte i kanalen här. Vad händer med honom nu? Det var disconnected. Han kanske... Datorn kraschar eller något. Ja, det måste nog vara något sånt, ja. Ajaj. SM standby. Jag känner i ryggraden att det är något som jag har glömt. Ja. Vad kan det vara? Ja, just det. Jag glömde kolla vinden. H3 information uniform. Runway in use is 29er. Traffic frequency 262. Wind 175 at 0 knots. Temperature 15 Celsius. Yep. Fast då startar vi på fel bana. Eller nej, det gör vi inte alls. Jag tänkte fel. Gasly Chaos, jag är redo. Är ni? Gunslingers. H3 Traffic Control, Rattler Flight går ut på banan vid banende 29, ställer upp för start. Är du redo annars? Jag är redo. Ja, okej. Okay. Det är pitt. Drar du på lite Formation Light, bara för skojs skull? Den är nog igång, tror jag. Ja. Här kan slänga om jag av någon anledning fick jag bränsletank istället för Hellfire, så jag laddade om något. Nose illumination. Här kan slänga, fattat.
Det verkar vara begränsningar på hur mycket hälsa vi kunde bara ta på inner pylonsen och sen raketen. Jag kan annars rekommendera att du löser okay. på mig med head display. Så ser jag mig då. Ja, du, han stick kanske står mellan oss där. Ja, precis. Så måste det vara. För nu ser jag en... saknas på Discord. Han ja, det var samma här, så jag. Det är hälften hälften. På SRS. Ska kolla. På 5, ja. Där är du. Tänkte kolla vad, om det var då. Nej, jag är klar. Jag gör inga ändringar, jag kan sticka så. Ja, okej. Okay. Jag ska se vad klockan är här bara. 13. Då kan vi ta och börja taxa nu. Ska jag bara säga till här. H3 Traffic H5 3 stycken AT och börja taxa mot bana 29 och hålla kort. Okej, okay, vem, vänta nu, lamporna. Vem har jag till höger? Till höger har du mig, Gallo. Ja. Jag måste fixa lamporna annars. Ja. Det är svårt i luften. De ligger så långt bak. Rätt 2-1 till H3 ATC. Vi har lämnat banan med fri byter till gemensamt på 243 kanal 1. Ja, då kan vi runa. Ja. Yeah. Ska se om vi hittar en gul linje här någonstans. Detta kan bli svårt. Mm. Ja, K861 lyfter nu. Där har vi banan då. Kan slänger 7-1 lyft också. En helipad. Aha, där har vi några där på vänster sida. Vi håller kort här ett tag. Jag ska bara se vad de gör för någonting där borta. Verkar stå still på dem. Ja, de ska starta för oss. Vart är vi ens på? Så du? Vilken platta är vi på? Det vet jag inte riktigt. Nej. Det ja, ganska länge kaos. Någonting var fel med min helikopter så den bara välte åt hög. Okej, vi är där. Jag såg det. Klarar ni eller respawnar ni? Ja, jag måste respawna när vi slår i rotorn. Ska vi taxa vänster bara? Jag har inte rört trimmen så det borde inte de vara hemma. De behöver nog inte en så lång bana så vi tar längst åt vänster. Men trimmen är i mitten som de tar standard. Kanske den... näst längst till vänster, så ja, det var en bra idé. Men det vill absolut hålla vän, eller höger varenda gång. Vänta lite så jag kollar på kartan. Ja, nej, det är lugnt. Vilken av H3 är vi startar från? 29. Ja, är det northwest eller? Det är nog jag. Jo, det stämmer. Ser inte riktigt vart vi står. Jaha, ni stack. Okay. Ja, du ser oss va? Bara rakt fram och vänster. Och sen längst till vänster. Så har vi bana till höger. Det är en av de här spindelvägarna. Uff ja. Jag undrar vad de håller på med. Chaos. Det är 17 över så de borde ju ha varit iväg för länge sedan.
Men vi tar och sticker oss och får vi se hur det blir. De är så snabba så att de sticker ifrån oss. Okej, jag bromsar igen här. H3-trafik på 5 grupp på 3 stycken och 10 ställer upp på bara 29 som startar. Ja, så startar vi. Ja. Landing lights. Ant collision on. Ja, då sticker jag. Och så sticker jag. Så vi ser, då har vi waypoint 1 bakom oss. Så ta ett varv först. Ett högervarv. Ja, vi kan nog ansluta på ett varv direkt. Nej, vi tar ett högervarv runt först så att vi ansluter på maj. Och sen går vi upp till 10 000 fot och går mot waypoint 1. Så vi ser, vi har en där, två stycken. Ja, vi har alla i luften nu. Vi vill ha stöd, tvåan till vänster och trean till höger eller? Ja, vi kör upp en formation, så det är ni, det låter bara det. Okej. Då tar jag och svänger in mot waypoint 1. Och tar och kör cirka 5 grader pitch. Gå mot Titus. 6:an är lite grann. Så att ni hinner fatt. Det är svårt att få upp någon fart med fullt bränsle. jag tabbar mig med en liten grej här. Utan jag har waypoint 1 precis bakom mig nu. Så jag fortsätter att svänga mot den. Åt höger här. Ja. 0 grader någonting. Ska se. Ja, den ligger precis som då, ja. Så RVR:en är ju ganska pigg idag. Vad sa du? RVR:en plingar rätt mycket. Jaha. Ja, den ska dra av. Den ska vara på standby. När du är vid airport och sånt. Det är väl antagligen den defensen som plingar. Cowboy 1 i H3 Control, vi tackar. Jag ligger uppe för bana. Så. Fanspin. Nu går jag rakt mot waypoint 1. Vad var det för fanspin? Fuel flow går efter jag ligger mig på 20 ungefär. Vi är nu på 6500. Ska jag ta ena kanal till 243. Bår 5 3 stycken av 10 rapporterar in.
Då har vi en på höger och en på vänster. Ja, det är perfekt. Yes. Jag tar och ändrar kurs lite grann. Sådär. Då har vi 8 minuter till det målet. Ta gasar på lite grann. Kaos från Gunsling, vi är 1,5 minut från waypointet. Ja, Gunsling uppfattat. Vi verkar sitta fast i marken. Jag rekommenderar att ni stänger av kartan. Ta en av Gunslingens helikopterna. Så det inte blir blinda. Du, en annan dum fråga. Channel presets, jag ändrar på den här, men ändrar inte frekvensen. Vad jag missat för instället. Det är en knapp under kanalväljaren som heter status. Jag trycker på den så visar en kanal som det är på just nu. Det blir en helikopter. Den är lite klurig den. 9200. Ta planen ut strax. Jag tryckte på den här statusen, den ligger fortfarande på 251. Ja. Han sa att de var förinställda, visst gjorde han det? Ja. Ja, men det var det ju inte. Nej, okej. Okay. Man får ju programmera själv då. Okej, då närmar vi oss 10 000 fot. Då tar vi planar ut nu strax. Ja, det gör vi nu. Allt heading on. Återbrott. Rattler 2-1 till Cowboy. Sätter jag min fuel flow sätter jag på 18. Det bör bli ungefär 230-240 om en liten stund i knop. Ja, jag kommer efter, jag vet inte. Nej, det var inte gas. Ja, jag har flaps in och allt in. Men vi har samma loadout också, men. Nej, jag tog lite mer. Jag har mer bränsle också. Men ja, det är bara till att gassa på. Nej. Det är inte så noga. Fyra minuter och 30 sekunder. Precis innan vi kommer till waypoint 1 så säger jag trail formation. Det ligger alltså på ett led bakom mig då. Och sen så går vi in i en orbit. Ja. Rattler 2-1 till Devil 4-1 status. Jag kan hålla koll på vart jag är någonstans, så att jag håller på felsöka. Ja. Okej, okay, du är där nere. Så jag har tappat. Hur fan går det till? Jag har alltså... Trackier funkar, men inte i
cockpit, men... Du har mig. Ganslingen fattat Ganslingen visuellt målen och lägger oss i position på att klockan 5 ungefär. Ja, som orientering så är de ganska nära från waypoint 1, alltså man får börja sakta in från waypoint 1. Jag håller det. Så kan vi gå in trail formation nu. Som Gansling orienterar vi en fientlig helikopter i målområdet också. Kanske uppfattat. Devil 4. När vi går in i orbit så håller vi ungefär 190 till 200 knop. Knop 3. Yes. Vad har ni för hastighet och vilken... Just nu håller jag 228. Condor, Devil 4, checka in. Du har mig på din... Är du senare? 311 grader. Ja. 34 miles ifrån infield. Jag ligger nere på... Passerar 140 knop och ändå så är det som att jag inte... Nu flyger det förbi mig. Det är bara att gå in och följa boostick. Sen så går vi in i jobbet om 30 sekunder ungefär. Ja, jag har kontakt. Ja, det är bra. Jag sänker hastigheten lite grann. K6-1, checka in och är på väg mot waypoint 1. Gunslinger rifle. Orientering, Gunslinger påbörjar bekämpning av EVR. Så där, då är vi strax vid waypoint 1. Då går vi in i orbit nu. Högersväng. 190. Och sen autoplup. Igång på det. 190 km i timmen eller vad hann ni för? Ja, 190 till 200. Och har anlänt till waypoint 1 och går in i vänderläge. Orientering, Gunslingen har kämpat EVR-en waypoint 2. Uppfattat på 5-1. Ja. Uppfattat, Rattler 2-1. Vi påbörjar anfall mot då går vi ett varv också. Vi sätter och orientering, där finns en fientlig Mi-24 i anslutning. Och så slänger vi belysningar. Yes. Så där och jag ska se. Master Arms. Och sen har vi till waypoint 2. Ska vi släcka nav också? Ja, släck ner allting. Så har vi Gunslinger har nedkämpat EVR-en och så radiomeddelandet om framrycket waypoint 4 för markstyrkorna kom. Ja, Chaos uppfattat. Och Chaos från Gunslinger, vi stannar kvar här och spanar av läget så att ni är fritt att fortsätta framåt och passera oss om ni vill. Då går vi mot waypoint 2 nu. Ja, vi går till waypoint 4 istället för att påbörja det. Ganslingen fattat. På 5 går mot waypoint 2.
du någon heading på den? Ja, 345 ungefär. Ja, jag har tappat viss på den. Det är bara att gå mot den heading. Du har ju waypoints inlagt redan. Jag kanske ska starta den här HMD:n också. Kan man ställa in som man ser flight members i, när man tittar rakt fram i hudden? Det tror jag inte. Gå in på HMCS Symbology, flight members on, men då står det range 50 och den verkar inte gå att ändra. Men vi ser ju annars på tät. Ja. Det ska nu inte vara något problem. Ja. Ja, förresten. Du har antagligen tryckt in låskör på tolkkorten också. Jag ser, ska se. Starka lampor. Fyra stycken trucks, ser jag. Och något försvar. Ja, där är fler trucks. I en storm. Waypoint 2 MSN 1, är det den vi ska? Ja, det stämmer det. Och så China head forward. Ja. Ja, den slavar ju inte till marken i alla fall. Devil 4 har passerat waypoint 1, svänger mot ja, waypoint 2. Ja, det är en massa lampor där nere, ser du? Ja. 7 minuter. Starka lampor. Ja. Ja. Jag siktar in mig på trucks som är höger, vid högra sidan. Jag gick inte ändra till 1552. Ja, jag är ju kluster så jag kör det på de här. Nej. Cowboy 1 till Butterfly. Vad sa du nu? Du tar de vänstra. Jag går på den högra. Ja, jag har låst några till vänster. Ja, det låter bra. Det är något försvar också, jag ska säga. Kaos och Gunslinger, har ni passerat waypoint 2 på gasen? Eller är det en buske? Mm, 38 nautiska till målet. Ja. Ska vi kliva upp lite högre eller? Nej, det är bra så. Cover 1 till Rattler Group. Sex minuter, 50 sekunder ungefär till mörkt. Om ni har ECM kan jag trycka igång också. No, CCIP måste jag fälla in när jag har de här 87 av dem. Det går både i CCIP och CCRP. Det är hur du ställer in dem. Det är förbeställt, eller förinställt CCIP. AIDS inte kluddar. Det kommer säkert vara jävla. Black Hot, då syns det ju mycket bättre. Så, vilka... Jag ser lite ZS... Cabo 1 till Rattler Flight. Kom. En borta till höger och en hitom till vänster. Status. Vi har 6 minuter kvar till målet. Jag har hittat... Super. Vi är på till waypoint 1 och går mot waypoint 2 direkt. Jag uppfattar. Sikta gärna på dem som är uppklumpade. Stick, vilket håll åker du åt? Ja, något annat håll tydligen. Ja, nu börjar du närmare. Ja, jag
hade glömt slå över till allt heading, det är därför. Den lilla bankingen jag hade tog den. Stora möte, va? Men då kommer jag lite. Jag ligger på 31 nautiska till målet. 31, ja. Jag har ett gäng med lastbilar lite. Pontiac till Devil Flight. Vi är framme mot waypointet och börjar hålla den. Bor från Ganslinge, då är det eventuellt... Det är svårt att ställa in dem till SSR. Vi är... Vi har helikopter kvar vid waypoint. Ja, fyra minuter ifrån. Vi har båten över sen. PR, waypoint. Profile, CSRP, save va? Jag håller inte vad det sa. Ja, jag tänkte slå om dem till CSRP, det är väl bara att ta profile... Mode, CSRP ju... och så save. Du kan ju bläddra med main... Ja, vad den nu heter. Ska se här, knappen... Nähä! Jag fick något fel som jag tagit på det här. Det blev helt ljust allting. Och då ska jag se... Det kan som heter hotas master code control button och den bläddrar ju mellan nav, CSIP, CSRP och guns. Ja, på sidan på stickan, ja. Ja. Men Gallo sa att jag måste ställa om vapnen då. Är det bara att göra? Alltså, vad snackar du om nu? Är det koderna eller? Dismus, du måste ställa om profilen va, till CSRP. Det behöver ju inte, men du kan ju göra en profil så att den automatiskt hamnar där när du bläddrar med DMS i huden. Alltså, du kan ju köra CSIP, men det är lite problematiskt alltså, i mörker. Ja, ja, du siktar ju sämre på det, men... Jag har en sån här meter 80, en kanonmåla lastbil och 6 stycken svarta lastbilar. Vi är på tillbaka på Dallas. Ja. Jag går på den. Det är lite bra. Jag har fattat. Nautiska kvar. Lays on, lays off. Ja, med pinky switcher. Det är så svårt att se den här fliren, vad det är man tittar på. Men jag tror jag kollar på en ZSU som är till vänster och hit om målet. Rätt till Cowboy Flight. Cowboy Flight, tack om. Ja, jag har mycket problem här också. Rätt har två kvart kvar till målet, har inte identifierat operadaren. Vi har 3 minuter kvar till på 2, håller rätt tills ni har trott ut det. Ser du min spi kanske? Min spi är precis till vänster om waypoint 2. Okej, okay, ja. Lite till vänster. Ja, det är bra. Då siktade jag fel här. Jag ska sikta på höger sidan där. Ja. Sådär. Ser ni den där Z23 som är där? Ja, jag har en i podden. Ja. På 5 prövde jag anfall på waypoint 2. Point för att lasera på marken, visst. Eller area är det förresten. På 5-1 rifle. Pontiac från Devil, vi är 2 minuter och 20 sekunder från waypoint. Copy från Pontiac. Sådär, då tar jag och svänger med höger. Nu växer det upp ett staket framför den här ZSU, eller ZU23. Rattler, Tower Flight, kraftig AAA över molnområdet och ingen SA som låser på oss. Copy, vilken höjd flyger ni på? Kaos från Ganslinger, vi kommer att göra en snabb... Okej, vi håller på 25.
omladdning på Dallas innan vi går mot Riven. Jag kopplar kaos i åter i luften. Där är nya. Ja, det är snyggt. Ska se så jag väljer rätt kanal när jag pratar här. Var tar jag den igen? Bor 5-2 rifle. Ja, det är kanske bättre. Rätt till Cabo Flight. Vi går in och spår mot waypointen nu. Se om vi upplyser eller inte. Copy. Och säg till när ni ser att det är flera mål. Så är ni jättegulliga. Nej, ingenting. Jag har inte fått ner räkningen än, vad fan. Då svänger jag in mot mål igen. Två trunks. På höger sida. Bar 5-3, bombs away. Någon trackar mig. Ja, jag är 29. Kan du ropa och fråga om vi har understöd? Han kommer låsa mig snart. Ja, men jag vet inte var vi är, alltså hur vi ska... Waypoint 2 är vi. Ja, men det är olika för alla. Pontiac, Devil, vi är vid waypoint. Ska vi cirkulera eller... Kan du ropa på hjälp som behöver? Ni kan fortsätta så riktar vi in oss på vår waypoint 2. Han skjuter, va? Det är med han skjuter på. Jag tror det är mig. Rattler flight till Cabo Flight. Vi befinner oss över målområdet och blir inte upplåsta. Vi verkar ha bekämpat SA6 eller så har EVR slagit ut den. Vi bedömer det riskfritt och går nu målområdet. Copy. Cabo Flight går emot waypoint 3 från slutet på broarna. Mayday, Borby är nedskjutna fullständigt här, vi behöver hjälp. Ja, tack. Då tar jag och spanar om. Ja, det händer massa grejer. Nedskjuten vid waypoint 2 av en MiG 29. Skulle behöva understöda. Ja, det är lite svårt att säga så. Alltså, waypoint 2, det är olika för alla. Kaos från Ganslinger, skjuter ni? Ja, vi är lite väster om waypoint 4, skjuter två stycken i framriktningsleden. Jag har uppfattat att anmäla gärna rival här, vi trodde vi var vår. Vi återställer och kommer att flyga ner mot start igen. Rattler 2-2 kommer att joina er och kubera och ge understöd. Rattler 2-1 kommer att anfalla. Så det är inte ens lönt att kunna flyga från en MiG 29 ner mot gränsen. Det är uppfattat på 5-1.
Cowboy, vi lämnar vid Waypoint 2 och ber oss att understödja. Rätt att komma till Waypoint och understödja. Eller vad? Ja, kom in. Så det blir perfekt. Hur går det annars för er? Jag fick träff i målet, men... jag vet inte om 29 blev nedskjuten, för jag ser den inte längre. Okej, ja. Ja, det är ju så bra. Ja, jag vänder in tillbaka. Bar 2 är du med? Cowboy 3-2, Pickle. Är du med oss, Bostick? Ja, så som att Bostick är offline. Eller? Ja, nej, det är inte alls. Måste jag välja hur många den ska släppa också? Det kan du välja. Men det borde vara ett om jag inte gör något, va? Ja, precis. Det är single. Och pair. Om du ska ställa in. Rifle. Boobstick, blev du också nedskjuten? Stick, ser du vad det är på målet? Nej, jag har målet här nere. Vad tänkte du? Hur mycket där är kvar? Är det trucks kvar? Rattler har 4-3-20. Ja, alla de jag siktar på står ju kvar. 15 ut. 15 000 fot. Five. Ja, okej. Jag tar och startar oss strax. Du, hur låser jag på marken då? TMS uppåt. TMS upp lång. Just det. Ja, det jag hade missat jag. Jag ska se. Nej, det är ingen låser där. Nej. Fox 3. Släpper den här aria på den här. Tar jag och startar här. Fem-tre, va? Vad sa du? Det är 5-3, va? Du säger 5-3, inte 5-2, jag tänkte fel. På alltså, vadå? Bore 5-3, det är väl jag? Ah, ja, just det. Ja, det stämmer. 5-3, ja. Ja. Kaos 6-1, återgå till Dallas för ombeväpning. Kom igen nu. Jag flyger mot Waypoint 2 nu.
mig, kom igen. Ja, jag fick iväg bomben, den verkar inte utlösa sig. Vad har jag missat då? Är det öppningshöjden eller? Hur högt släppte du den? 12 000. Ja, den ska räcka. Ska se. Nose tail single CCRP min allt. Ja, det behöver inte ställa in någonting alls då. Allting är default, ska det funka just på den höjden också, så det är... Varför det inte utlösa det verkligen? Broomstick, är det kvar? Ja, jag är med. Ja, där är du. Blir du också nedskjuten? Ja. Nej, det är tryggt. Jag startade precis. Så det är bara att köra iväg om du vill. Yes. Men jag ska testa slå in 750 som minsta altitude på den. Nej, det ska inte behövas. Hur ser det ut på målet? Det kom ingenting alls där, eller? Nej. Och du släppte den när du var inom med bracketen? Alltså. Ja. Ja, det var på nollan. Alltså den räknade ner och så lasern igång. Ja, det går inte på laser. Den, det är JDAM. 105 var det, va? Nej, CBU 97. Ja. Okej, okay. är det ingen låser då heller? Jag vet inte riktigt, vad tror du, Busik? Vet jag. Du får väl ta och testa igen, antar jag. Ja, men då tar jag en CCIP på den här. Yep. Börjar ju ljusna lite. Ska jag säga. Släppning. Ja, det är bättre. Ja, det är skönt att höra. Det är väl 4-4 pickup. Nu ska vi se, kolumnen är förstörd där i alla fall. På vänstra sidan då, eller? Ja, den som jag hade liksom börjat med att uttrycka sig. Ser du några trucks eller så det här, vad den heter, ZSU? Är det någonting som är kvar alls? Ja, men jag tyckte jag såg en som var ute på... Nej.
jag borde ha tänkt till lite där. Alltså, vi skulle ha släckt klosters. Två hade räckt ju. Men jag tänkte inte så långt. Cowboy 3 pick. Så det var bra att du tog med dig. Ja, jag är Winchester på dem nu i alla fall. Ja. Jag är där om 12 minuter. Jag letar. Ja, ser du en sån där jävel? Kan man låsa med Maverick på den? Du kan testa. Rattler till Cowboy Flight. Cowboy Flight, tack om. Rattler har hamnat lust vid 17 mil. Var jag flyttade fram nu? Var det Kina Head Forward? Det ska finnas där. Vi kommer inte att... TMS... War Chaos Gunsling Skedlift Dallas igen. Copy, vi håller på att bomba flygbasen i Waypoint-scenen. Vi håller här. Har ni slagit upp mot waypoint, waypoint 5? Alla broar är förstådda. Ja, lysande. Slå mot flygplatsen, sen ber hemåt tackan 29X för H3. Vi, copy that. Nej, fuck. Det var inget bra. Ja, Magnum. Defend. Kaosen, Gunslinger, är ni i strid framme vid Waypoint 4 på? Ja, Chaos på väg till basen för att ladda om. Gunslinger uppfattat. Or, har ni någon on station i anslutning till Waypoint 4 på gas? Inte än. Vi håller fortfarande på med Waypoint 2. Vi är två stycken som blir nedskjutna och vi flyger till Waypoint 2 igen. Jag har uppfattat som orientering så verkar våra egna marktrycker vara i strid i anslutning. Vi blir upplåsta av fientlig jakt. Vi ligger vid vår Waypoint 3. Pontiac Flight agerar mot vår Mig 29 som flyger mot oss. Devil copy. Är det om 8 minuter? Hur går det, Stig? Rattler till Condor SA2 bekämpat öst om Palmyra. Rattler Flight går hem mot H3. Ser två stycken trucks. Tre stycken. Alltså jag har ju låst upp en i TGP:n. Ja. Men jag kan inte få över den till Maverick.
Dover Flight från Frontier Flight, Mitch 9 Splash. Jag gör Maverick Soy och sen så China Hat forward long. Så låser hon. Mount Jack, jag vill copy på det. Är värden en tyst? Ja, så ska det vara. Ja, då ska vi se om det har varit det till. Ja, nu fick jag gimbal limit, det är ju alltid något. Ja, då får vi svänga med mount. Jag siktar in mig på en truck som är höger, på den höga sidan. Mm. Det är vansinnigt starkt alltså, i skärmarna. Ja. De här, den flir som vi har nu, det är för kast alltså. Ska bli fint sen när betan blir stable. Mm. Jag rullar in på den här ZU-23. Ja, det låter bra. Nej, jag får ingen låsning på. Okej, okay. Ja, det är där fyra stycken kvar, ja. Trucks. Du fick ingen låsning alls på Maverick? Nej. Jag går in och gör ett försök om 5 minuter. Jag byter till David, ska se om jag får någon bättre tur på den. Ja. Kan jag få träffa Pico? Rattler till den fight. Ja, det börjar bli ljust nu så... Funkar inte Merrick så kan någon av oss gå in med... Gun. Mm. David-versionen verkar funka bättre i alla fall. Det är väl 4. Nu vill jag bara få det blinkande korset. Det är väl. Bra, precis. Bro waypoint 4. Bro waypoint 4 utslagen om 2 minuter gissningsvis. Axeman kontaktad, de säger att de inte har någon mer tasking åt oss. Kontakta, har ni slaget på Axeman också eller? Vi har inte slagit på Axeman. De sa att det fanns mål. Vi kontaktade dem på sin radiokanal. De säger att det inte finns några mål. Har de understöd nu på de andra eller? Jag fattar. Nej, det är fortfarande 4 stycken trucks som ska slå ut bränsletanken. Jag har en truck här som står bredvid ett stängsel. Jag kan ta det. Ja, det är 4-1 kompass. Kontakta Dark Knight. Jag är 3 meter ifrån. Boomstick. Ja. Om du vill så kan du gå på waypoint 3 och rensa där om du vill. Ja just det, den är betydligt närmare. Om du är uttorkad. Okay, ja, jag hinner ju inte fram till waypoint 2. Nej, precis. Så om du vill så vore det skitbra. Var 5-3, rensa. Karlsson kan svinga orientering, då rullar våra egna enheter från waypoint 4. Ja, snyggt styck. Filträffar. Fel från 5 mot 6. På vänstra sidan, bakom ett en hangar. Jag har en sån här BTR som är helt, ska den slås ut? 5 mot 6, kom. Var står de någonstans?
Den stod fritt nästan, tror jag. Jag ser en till sån här bränsletruck. Jag står på höger sida. Men slår du på den som du sa? Ja, jag ser trucken. Jag kan ta lastbil. Ja, okej då. Sen är det två stycken trucks vid ett hus. Det står bakom ett stort staket här. Det var nu den boomstick jag gick på innan. Staketet Rattler kom upp. Från Devil Dark Knight hade inga måldom heller. Jag är uppsatt att återgå till en Civic om jag slagit ut Waypoint 4 och 5. När vi slagit ut båda broarna rapporterar vi det och gör en RTB i en Civic. Hur skjuter du på nu då? Det är väl trucks vid vänster sida. Ja. Då tar jag BTR som jag nu ska se om jag har något tur på. Ja, det låter bra. Se, då är nog allting rensat. Nej, där är någonting där. Ta en till svänga. Oh, det måste ju som sköt mig. Vart är du? Jag ska se. Ja, du ser över mig på TED. Ja, jag såg det genom det här. Borg från Gunsling, har ni någon över Waypoint 5 där så tar ni AAA eller MG5 från en BTR? Vi har ingen vid Waypoint 5 ännu. Vi har två stycken vid Waypoint 2 och en går mot Waypoint 3 på rensa. K6-et är där och jag såg dem. Sköt ett raket och missade den. Broarna vid Waypoint 5 räknar vi som utslagna. De står fortfarande upp men de är ur bruk. Vi får fortsatt ingen kontakt med Axeman eller Dark Knight. Vi vänder tillbaka till Cyrillic. Bore 5-2, rifle, kylka. Altitude. Så där, nu är allting utslaget. Waypoint 3 då? Ja. Ser du mig så samlar du på mig, annars ska jag på waypoint 3. Bore 5 rapporterar waypoint 1 utslaget.
Ja, gömt waypoint 2. 3 menar. Full hind. Ja, kaos som gunslinger ut har rätt mycket eld därifrån. Ja, yeah. Rifle. Fuel status, shit på fritt, jag är utan bränsle. Hur mycket hade du? Jag tar mig inte hem ens. Nu sätter du på main. Cover flight, RGB. Hatten. Ah, kolla, jag har bränsle. Och mycket har du totalt? Ja, nu har jag gått om bränsle. Gunslinger nedkämpat en BTR i en stridsvagn väster staden längs vägarna. Copy. Jag passerar ovanför. Lite panik där ett tag. Ja visst. Boomstick, hur går det för dig? Splash, Silka och MI 24 hind. Är det mycket kvar? Ja, det är lite enklare. Säger man. Spara de lätta grejer till oss. Nej, ja, så. Precis. Men ska jag gå mot Waypoint 5 där de hade AAA? Jag kan slänga Chaos, två stycken kör ut till Wildslag när han brinner. Chaos, gunslinga och behöver ni fortfarande support vid Waypoint 5. Är det 5 vi går på? Vi går på 3 just nu. Går från gunslinga. 3 MSN, 2 är det vi pratar om. Plus Chaos här också, men vi har... stött på enstaka mål västerut längs vägen här, så att ni får gärna komma hit om ni inte har något annat. Vi har fortfarande lite mål kvar på Waypoint 3, så vi tar slut utom först, så går vi mot ert mål. Låter utmärkt. Vi kvarstannar och rapporterar om du har läget fram oss. Utskattas, spår 5. Vad sa du, Stick? 4 MSN 3 är den vi går på. 3 MSN 2. Är det vi går. Men var inte den vi var på just? Nej, vi har varit på MSN 1 just. Är de så nära varandra? Jag har 8 minuter till... Vad är det för riktning? Ska vi se, det är... 200... 250 ungefär. Jag ska se om jag hittar det. Bower 5-2 rifle. Nej, jag tror inte han har glömt att lägga in den i min, tror jag. Ge mig riktning. Gå mot 200... 250. Kolla min... du ser min spy. Säg igen. 200. 205. 200. Rattler flight går in och landar på H3 byter om du kollar Ted. Kanal 5. Bore 5-2 rifle. Så ser du mig till på din vänstra sida. En lila cirkel. Jag tar sakta ner lite grann så du hinner på i kapp. Nej, det är ingen fara. Det är lugnt. Oh, det här är gott om mölar. Det är gott att blanda här. Vad ska man gå på? Mm. Ja, just det. EVR, det var utslagning, ja. Ja, det är bort igen så att det var... Ska motsvarande Hamvis? Ja, precis. Jag går på en Hamvid vid radarn, eller masten. Du har ju ett fetare mål lite längre upp i masten, bortanför syren. Det är väl från Fokkjöken i RTB. Vi skulle eskortera dem mellan 4 och 5.
Pontiac Devil, vi är RTB, vi når gränsen om 40 miles. Det ser ganska lugnt ut. Men det är vi påbörjar om det. Traxen är väl bäst, va? Ja. Vill du gå på den eller ska jag gå på den? Nej, gå på den. Jag har en track långt till höger, vänster. Ja, då går jag på den stora. Jag ska bara se så den är inte utslagen. Ja, det är svårt att se. De är svarta. Ja, man måste kolla under marken på dem, va? Ja. Nej, jag ser inte någonting under marken så den är nog i bruk. Jag riflar lite grann här. Ja, det gör det rätt. Ja, alltså det är ju inte så noga. Det är bort till slut allt som verkar vara levande. Så. Det är helt sjukt. Jag kan inte få någon... Den är helt vit skärmen till vänster. Ändra Black Hot eller Black White eller vad det heter. White Hot. Ja, Gunsling Chaos. AI... egna AI har stannat på Waypoint 5 så uppgiften slutförd. Ja. Ja, vår uppfattning också. Vi flyger över precis nu. Vi kommer att göra en liten check upp mot Waypoint 6 och sen så RTB. Ja, okej, jag har spannat av Waypoint 6 till 7 och vi har inte sett någonting än så länge. Ganska länge uppfattat. På 5 hör du oss och uppfattat. Bara från Gunslinge, fick ni plockat de här helikopterna vid EVR-sätten frågas? Ja, jag tror på 5-2 skruvdom. Det gjorde du bra. Jag uppfattat på övat. Ja, såg en i alla fall. Ja, ja det är snyggt. Där är lite trucks kvar. Är det lönt att gå på dem, Hägg? En hobby. Jag ser någonting bakom masten också. Lastbilar måste ju vara mer viktiga än de där. De lastbilarna, eller Humvees, de har lysarna på. Ja, Tigers. Ja. Nej, vi tar och slår ut allihopa. Så är vi säkra. Okej, okay, men då tar jag... Ja. Då tar jag den som är långt till vänster. Ja, gör det. Jag tar de som är nära master. Ja. Är det Gunslinger Chaos, vad skjuter ni på? Ja, ah, sorry. Vi testar lysraketerna. Ja, ah, okej. Okay. Vi spanar av lite där vi sköt förut. 10, då borde man väl nästan kunna få låsning med. På 5-1, rifle. Rifle. Ah, nytt försök med lysraketerna. Rattify till samtliga. Rattify har landat på H3 och ska fundera vad vi ska göra. Utfört arbete. Bubstick, är du kvar i området här? Ja. Ja, vad är tänkte... din, vad ska du säga? Jag ser några... Där. Jag ser några jeepar som man kan slå ut. Ja.
laser on. Oh no. Fyra och en halv, det borde gå en rifle. Ja, så rifle igen. Så man kan ta två i samma. Lysraketer, borta vid MSN 3. Ni ser dem också va? Rattler till bord. Då ska vi se. Jag rullar. Jag ser en... två, en jeep och... Oh, vad var det? Där är en bakom mast. Jag går på en truck vid masten ungefär. Just det. Eller är det, kanske jeep, jag vet inte. Ja, det är någon Tigger. Eller något. Var det en medveten flyby eller? Trean. Nej, jag sköt lite grann men jag måste ha skjutit på fel mål. Jag rullar in på en liten bil här nu. Kvar. Jag ser en jeep. Stackare, jag försöker sluta. Okej, då har jag lättat över. Meddelande, Kaos 6, Ganslingen 7-1 har slutsatt uppgift och eskortera till waypoint 5. Jag ser en liten större truck som jag går mot. Statusuppdatering på flighterna. Från Pontiac, vi är på RTB just. På fem. Håller på vid waypoint 3. Som är precis utslagen. Waypoint 4, visst är den. Det måste vara Friendly som står där. Chaos och Ganslinger färdiga, RTB. Du går mot den då. Jag vet inte, jag ska höra. Devil 4 har passerat gränsen, vi är åter i Turkiet. Våra huvudmål utslagna, vår sekundära uppgift blev aldrig aktiverad. Chaos 6, Ganslinger 7, har ni det med någon mål till på 5? Så nej, Kaos RTB landat Dallas och vi är på väg bort till er som jag har tänkt att det finns ingenting borta vid waypoint 5, 6 och 7. Uppfattat på 5. Okej, då RTB för oss då. Ja. Det blir fast airpoint då, den nollan. Ja, waypoint 0. På 5 har uppdrag slutfört och går RTB H3. Upprepa på 5. På 5 uppdrag slutfört med waypoint 1, 2, 3.
4 med helikoptern. Gå RTB. Jag är uppfattat på 5. Jag kommer hem. Tackar. Ja, om ni ser mig så får ni gärna ansluta er till mig. Annars är det bara att gå mot waypoint 0 och landa och... Vi kan väl tända lamporna nu? Ja, det kan vi göra. På täden så, jag ser ju trean men... Ja just det, där måste vara du ja. Jag ligger ju långt söder om er. Okej. 8600 fot. Okej. Jag ligger på 6900. Går mot waypoint 0 nu. Du har mig till höger va? Ja. Det stämmer jag. I hjälmsikte, då ser jag bara trean och så ser jag en som identifieras som en F-15. Ha. Som borde vara du. Det är min klok. Ja. Ja, jag vet inte varför det är så. Det är kanske jag som har gjort en fel inställning. Jag ska kolla om jag är i fel grupp. Ja, fast nu plötsligt står en etta i din cirkel. Kanske har något med avstånd att göra. Nu står det A10 plötsligt. Ettan är väl ID något. Ja, precis. Men nyss var det inget ID-nummer. Och så bara en grön cirkel och så står det F15. Men nu är det en blå cirkel med en etta i. Och så står det A10 när jag tittar på dig. Men är du säker på att det var samma? Jo då. Ja, då är det lätt att ha bugget. För det borde väl inte spela någon roll om du är bortanför ett... För nyss var det 15 miles bort och nu är det 13. Jag tänkte om det är någon gräns där, att den... Men ja, jag vet inte. Stick, du flyger inte mot K3. Du har en kurs på ungefär 60. Stämmer det? Vilken glädje dödar du? Vad säger du nu? När jag flyger mot initialpositionen 0. Ja, ska se om jag hittar dig. Eller är det jag som flyger fel? Nej, H3 har vi ju. Om man är upp förbi mission 4 så har du H3. Ja, det är med höger, jag stämmer. På 130 grader. Min kurs är 135. Stämmer. Du försvann, Buxik, från min tab. Mm. Precis, och nu är du grön igen. Ja, det är ju skumt. Mm. Och när jag tittar på dig med hjälmsiktet, då står det F15 plötsligt. Vi har väl samma grupp 5? Ja, 05. Jag ska bara kolla snabbt så att jag har gjort något fel. Nej, det stämmer nog. Nej, skitsamma. Vi vet vad vi ska göra. Ja. Bra jobbat allihopa. Ja, vad trevligt då. Men du, jag ser inte det där. Nu är du till vänster om dig. Ja, det stämmer. Vilken höjd har du? Jag ligger på 10, men jag kan... Vad ligger du på för? 7000. Jag kommer till dig. Hastighet? 251 knop, men jag kan sakta en lite grann. Nej, öka på istället. Okej. Okay. Så mycket soppa kvar så... bra att bränna bort lite så man inte påfrestar däcken för mycket. Alltså, det är varje gång jag ska räkna på det här så det blir alltid fel. Så ni får vänja er. Jag tog 80% nu i andra svängen och har väl 50% kvar nu. Oj.
Ja, jag har 6 speedcheck. Alltså, ja, det är vi inte. Jag är uppe på fastighet nu. Condor, level 4, 41 miles ifrån en Cirilic. Vi byter till en Cirilic ATC på kanal 3. Jag tar och ändrar till 262 för HT. Och ja, jag förvarnar att vi kommer in. Så ser jag, det är 3 stycken. 3 annars. H3-traffic, 3 stycken A10 och 5 inkommandes från väst, är du klar? Hur ser det ut? Det är nog bara vi på frekvensen ska jag tro. Ja, det är nog det. Ja, så det är... Ja, det är bra. Men ja, då går vi landa på 29. Är det en brytning över fältet och går in på medvinden? Det blir bra. Ja, det låter bra. Lägga flank vänster dit. Flank höger. Ganslinge 7-1. Återbas och lämnar nätet. Kraftkopp. Ni kan ju gasa på fullt så hinner ni kanske ikapp. Jag har 22 miles kvar. 27. Vad är klockan fast? Är det snart 11 eller? Nej, halv. Ja, men då hinner vi. 5 minuter ifrån. Men ja, jag går full fart. Jag lämnar lite på gasen åt mig. EBK, on. Off. On. ECM off, vapen off. Ja, det ser bra ut. Bumstick och stick, 65 poäng. Galdo, 21. Men du var spotter idag. Det står att man har slagit ut 15 mål, det vet inte fasen alltså. Nog för att det var lite infanteri som gick åt i första attacken där, men... Ja, kanske är 15. Var det någon som sköt på dig, sa du? Jag tyckte jag såg röda tracers mitt mig när jag flög förbi, men jag var inte riktigt säker på vad det var. Den där 23:an som jag tog efteråt. Jag fick ett dödsryck. Ja. Ja, jag tror nog att det var allt som utslaget, så det... Ja. Men du har tagit de där laserraketerna nu. Nej, inte jag i alla fall. Ja. Eller vad sa du igen? Ja, det är det väl. Om vi hade använt dem eller? Nej, men det är de där laserstyrda va? Hydra. Ja. Ja, fast det är inte Hydra du har. Du har de där som är laserstyrda tror jag. Jo, GBU-12 har jag. Och Hydra. Också. Men jag tror är det här flygbasen som vi kommer över nu eller? Ja. Det är det. Okej, jag ligger på höger sida. Över fält, ja, och sen vänster svänga. In på bara 29. Ja, kontakt med 2:an till höger, ser han.
Ja, kontakt. Ser du oss, Bubstick? Mm. Vill du in emellan här, eller? Lägga och vänta länge. Vill du in emellan? Jag tar... jag lägger mig flank höger. Spelar ingen roll. Ja. Men... ska vi ta ner höjden, kanske? Ja, det kan vi göra. Oj. Oh, där hoppar du till. Måste det är åt fel håll. Vad är det som händer? Det andra neråt. Ja, det är trimmat fel. Jag saktar in lite grann också. Skrämde fan slag på en gammal gubbe här. H3 Tower for flight requesting flyby. Du, det fick mig att tänka på kaffe. Det var inte snällt gjort. I med vad klockan är. Ja, precis. Har ni sett Top Gun då? Ja. Nej, inga spoilers, tack. Jag ska se Jurassic World på torsdag och så visar de Terminator 2 på onsdag och funderar fan på att gå och se den också. Det här är bara nice. Har du ropat in oss förresten? Det är ingen som lyssnar. Nej, är det bara... Det är bara vi som är kanal. Mm. Så vi kan säga precis vad vi vill. Nej, vi kan ju snacka skit om Stick nu när han inte hör. Ja, jag så. Då ska vi se... Där är den banan. Då tar jag och bryter om en minut. Nej, jag bryter till vänster snart. Jag bryter nu. Jag saktar in rejält. Vi drar stället i svängen, va? Den bryter. Vi drar. Bryter. Airbrake. Flaps. Sådär. Perfekt. Jag har tre gröna. Altitude. Har du gjort det här förut eller? Jamen. Första gången. Som du har fått tre gröna eller? Det var precis. Det. 110 blir väl bra sätta. Det är lite slut. 120. Mm. Jag är ju helt tom, ja. Jaså? Men vi får gasa på, för jag är bakom och inte tom. Okej, jag gasar. Då sätter man ner nu. Ja, tar jag vänster sida. Nej, det här går inte. Jag får gå förbi dig. Jag har inte fart. Förbi du. Landar du före så tar jag höger sidan. Är det med? Jag får landa med full gas för att hålla mig i luften. Oj. Så, jag håller mig till höger sidan. Om det är så illa. Och då svänger vi sen till vänster. Nose wheel on. Då bromsar jag nu. Sådär. Taxi lights. Tjena, tjena Bor. Tjena, tjena. Är ni på väg att landa eller? Ja, vi har precis kommit ner. Ja, sen hoppa upp så fort som möjligt då, där uppe. Så sitter vi och väntar. Ja, okej. Okay. Vi kan hoppa upp nu och så taxa sen. Ja, det kan vi göra. Jag ska bara ställa mig här.
så jag inte kör av banan. Jo, det går bra. Men, va? Var är jag nu någonstans? Ja, skitsamma. Vi har landat. Hallå. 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 Vad fantastiskt kul det var att få flyga ett helt uppdrag utan krascher och kunna streama samtidigt och ha tillräckligt mycket FPS för att kunna flyga ordentligt. Mm. Ibland händer det. Mm. Känns som det var generellt sett en riktigt bra flygning ikväll för alla. Ja, det var det. Sjukt okej och sett. Det är 3 minuter kvar till landning, sen kommer de väl sätta in. Men så, om inte någon som har bråttom och vill lämna så kanske vi kan vänta. Vi är lite tidigare då. Och bli klar, men det är också för att vi bara är lite tidigare. Gick fort idag med briefing och sånt. Jag kan ju fråga rent ni som är här då, är det något tekniskt som inte har funkat? Ja, Kaos 6-1. Kaos 6-1. Vi försökte lyfta. Eller? Ja, vi fastnade i marken med i alla fall högerhjulet. Så vi tippade över första gången. Startade om, provade igen, tippade över igen. Hopp! Och så hoppade vi in i Gunslinger 2. Och då lyckades vi lyfta. Okej. Okay. Så, ja. Vad fan! Jag har inte provlyft dem, så att jag kan inte. Men då ska jag kolla och justera det så att det finns. Ja. Bra. Någonting annat? Tekniskt så där, eller något som skulle kunna vara bättre? Skulle säga. Förtydliga briefing kanske, att ni får meddelanden. Nej, men jag fick uppfattningen alltså att det inte var några begränsningar av vapen. Nej. Men vi kunde bara få, säga inom citationstecken, få 8 Hellfires från Farpen. Precis. Men det gjorde ingenting i praktiken, och jag gillar ju det ändå för att vi hade tillräckligt med vapen för det. Ja, det var så, är det. Det var begränsningar i antal på en, men inte på i vilken typ. Ni kunde inte hänga på 16, för då blir ni för bra helt enkelt för det här uppbytet. Jag köper det. Det är bra. Jag gillar det. Nej, skattebetalarna hade inte råd. Jag fick skjuta lite raketer också, så det var kul. Ja, men det är bra. Var motståndet lämpligt? Svårt att... Och ja, hur mycket fick ni... Nej, hur mycket fick ni göra jämfört med Fox 1 och Fox 2? Marktrupperna. Kaos sköt väl ihjäl typ 6 stycken fordon. Bara för att vi kunde. Sen lite infanteri. Det kan inte vara Gunslinger, hur mycket ni tog. Ja, ungefär samma. Ja, sen rensade AI upp allting innan vi hade gjort något mer. Ja, men det är väl ett ja, rimligt... Vi hade kunnat stanna kvar vid Waypoint 3 också och skjuta mer där, men då valde vi ju att släppa dem och gå vidare. Så att vi hade kunnat skjuta mer också. Ja, men det tog väl A10-erna sen, tror jag. Deras Waypoint 2 och 3 också. Om jag kommer ihåg rätt. Ja. Så var med att de slog in och rensade det som var kvar. Mm. Ja, men vi följde ju ordna. Ja. Bra. Vi vill prata om en annan sak då. Jag vill promota igen att om fler vill göra uppdrag så får ni hemskt gärna hjälpa till. Nästa gång så kommer vi redan nästa lördags eller söndag, så blir nog kanske någonting lite. Vi kommer inte fortsätta på den här just då, men vi kommer nog fortsätta på den här serien i några avsnitt till, men det blir nog i höst vi fortsätter i så fall. Jag vet inte, gillar ni att ha såna typ serier eller spelar det ingen roll? Ja, det är rätt kul med serien. Ja, trevligt med serien. Mm. Ja. Vi har ju varit begränsade i den här serien. Vi har ju faktiskt valt bort vissa flygplanstyper.
Men vi känner att vi vill flytta in fokus igen då, så att vi får mer lite viggar och så vidare. Men just den här kampanjen har ju varit F-plan helt enkelt. Det är kul att flyga mörker också. Ja, jag känner samma. Det är inte lämpligt för viggar i alla fall, men för det här är det ju jättekul. Ja, ja precis. Nej, men det här vi flyger mörker. Jag tyckte att det var, rent allmänt tyckte jag att det var ganska bra radiosnack idag och fick veta vad ni gjorde, hade lite koll. Nu valde vi att inte ha någon aktiv kondor, men det löses ju ändå på så sätt. Det blir ändå att jag frågar status lite grann för att veta hur saker funkar, men med, åtminstone i våran grupp och de andra F-16, att man hamnar på rätt kanal när man ska vid flygbaser och så vidare. Det, jag tycker att det har varit bra i min uppfattning. Fortfarande håller de på. Vi har haft ett fel. Jag hade klantat mig. Kan jag säga att det fanns ju inget SA6 vid våran waypoint. Hade jag satt på late activation av något skäl. Och det fanns ju ingen trigger att sätta igång den. Så att därav fanns det ingenting där. Så Fredrik, du slängde bomber på ingenting. Nice, men de var sjukt precisa på ingenting. Ja, de var sjukt precisa på ingenting. Men ja. Då kan det gå. Vi kollar igen hur det går för de här nere. Jag ska byta device och kommer tillbaka. Ja. De sista var på final nu på en Cirilix, så att vi får vänta 2 minuter till typ. Är det någon här som har provkört den nya kartan? Jag har någon kommentar? Jag har köpt den, inte kört den än. Jag har kört den och ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det är ju early access. Ja. Och det säger i sig. Det var inte så jättesnygg, men jag tror det kommer att bli bättre i alla fall. Det är jag säker på. I städer och sånt fick man ungefär 20 FPS. Och sen när man startar så fick man upp till normal FPS. Så det är progress. Ja. Det var väl samma med den här andra banan, eller vad heter den kartan, Marianas. Den gick väl knappt att flyga på, för att det var så dålig FPS. Har den blivit bättre? Vet ej. Den är mycket bättre än från början. Mm. Jag har kört lite PvP-uppdrag på den. Och det har varit okej, tycker jag. Mm. Ja, från början så kunde jag knappt flyga helikopter på den i single player liksom, för att det var så mycket stutters. Lustigt det där, jag har aldrig haft problem med den, men haft problem med Syrien en hel del däremot. Ja, jag har också haft problem med Syrien tidigare, men den här uppdraget har ju funkat klockrent. Mm. Vi kör igång för sakens skull. Vi börjar med Gunslinger och Chaos. Hur har uppdraget gått? Gunslinger får väl ta början, för jag har inte med. Jo, uppdraget gått bra. Vi kom iväg med en helikopter där. Chaos redogör sen för exakt vad som hände där, och hittade EVR:en och nedkämpade den. Och sen så såg vi lite mer mål. Vi sköt mot någon AAA där i anslutning till Waypoint 3 också. Därefter så gick vi mot egna styrkor, hittade dem och identifierade dem som egna då.
Och började, ja, någonstans där anslöt kaos också då. Så gick vi in och började understödja dem. Och ja, vi körde en tappade en helikopter till när jag skulle nattlanda där. Tippade lite. Men annars så gick det bra. Vi nedkämpade en 5-6 mål. Och ja, RTB-ade sen då. Visst, det var bra kommunikation med mellan Ganslinga Kaos och mellan oss och Bor. Och även om vi inte fick någon direkt samverkan där så hade vi kontakten och ja, var beredda att stötta varandra. Slut. Tillägg från Doomsday. Inga tillägg. Grumpy. Bor, hur gick det för er då? Ni fick lite problem med MiG 29. Ja, vi kom ju till waypoint 1 och började rensa. Sen så kom det en MiG 29 som sköt ner två av oss, mig och Doomsday. Mm. Sen flög vi tillbaka till waypoint 1 igen. Doomsday gick då på waypoint 3 och började rensa där istället och så. För att effektivisera lite. Och sen, ja, waypoint 2 och 3 blev rensade. Och ja, tillägg från Boomstick och Stick. Vad tycker ni? Nej, inget att tillägga. Hade ni bara kontakt med en MiG 29, inget annat? Jag kan bara minnas en MiG 29. Jag vet inte vad ni andra så för någon typ av RVA är. Ser ni någonting mer eller? Nej. Okej, okay. Det vet jag. Då går vi upp till Pontiac då, som har kört eskort till Devil. Hur har det gått? Det har gått, tror jag, i alla fall bra. Vi sköt ner två inkommande MiG 29 i närheten av Waypoint 3 i våran kapzon. Mm. De låste oss på radar så att då agerade vi. Mm. Övrigt så landade jag på fel flygplats nu i Sirlik, såg jag. Okej, okay. Landade du på Adanan eller vad heter? Ja, precis. Okej. Okay. Ja, men det är bra. Och det är väl då? Jo, men det har fungerat bra. Vi fick ju till en början ingen kontakt med Axeman. Och när de väl, ja, de sa till efter en stund att bara, ah, nej, men nu har vi mål åter. Kontakta oss på kanal, bla bla bla. Så tar vi det därifrån. Så bytte till den kanalen, checkade in. Och när vi hade gjort det så sa de att ja, men, vi har inga fler mål åter. Snyggt jobbat, åk hem. Okej, okay, ja. Ja, och, titta på det kan vara. Ja, Dark Knight sa samma sak också. Mm. Okej. Okay. Men det gick bra att slå mot broar? Ja, lite poddproblem till en början. Men båda broarna är träffade. Vi är inte säkra på att de är helt sprängda. Men det är bra stora kratrar i dem i alla fall. Okej. Okay. Bra. Gick det bra? Kom ni tidsmässigt att möta upp med Pontiac och så? Vi var ju 10 minuter sen ifrån båten. Mm. Men jag tror att vi var vid vår tänkta waypoint, ja, men, knappt 10 minuter senare än utsagt. Så att det gjorde som ingenting så, utan jag tror att det tajmade ganska bra allting. Vi flög ihop. Vi flög in en del tid på vägen och på vägen hem, så då skyndade vi oss inte direkt länge, för vi hade ju mycket tid på oss, trodde vi. Yes. Bra. Vad heter Rattler då? Ja, det var ju vi. Ja, det gick ju bra. Första samsystemet var ju inte aktiverat, men jag tycker ändå att vi flög och skötte vår uppgift bra, som om det hade varit där. Så att,
Ja, men det känns bra. Släppte bomber på ingenting. Men vi har i alla fall skrämt dem. Du fick skjuta ner MiG-29 medan jag strulade lite med tackan och flög åt helt fel håll. Men sen hittade vi varandra, flög hem lugnt och fint och kontrollerat och landade tillbaka på H3, hela arena. Mellan där så sköt vi faktiskt ner samsystemet vid Östrom Palmyra också. När du höll på med tackan. Okej. Okay. Ja, så att, men vi har haft en bra kväll så. Såg ni andra förresten att det är massa tracers över städerna och så? Såg man det racka på ett bra sätt? Yes. Ja. Mm. Bra. Jag såg ingenting. Skitcoolt att titta på när man... Ja, jag såg tracers. Bra. Gillade vi. Ja. Och Cowboy? Jo, det gick bra. Vi delade upp oss med de här broarna. Men höll väl alltid en rote, givetvis. Mm. Och slutade alla tre broar. Och hade bomber över till att fälla på den här flygbasen också. Stötte inte på några fientliga flyg och de sköt väl med de sköt där nere på lite lägre höjd, men vi låg runt 25 000 fot, så vi kändes inte oss direkt hotade. Så att, och det gick bra. Alla landade och alla bomber var slut och målen utslagna. Bra dag på jobbet. Ja, vad bra. Ni som var vi frågade tidigare, har det varit något tekniskt fel? Nu vet jag att X-Men la ner fort, men annat som har inte funkat för er som flög upp i norra delen? Eller nej. Cowboy? Har ni något annat som andra cowboysen? Nej, det fungerade utmärkt. Funkar mycket bra med servern faktiskt idag. Ja. Yeah. Mm. Och Devil, har ni några tekniska problem att rapportera? Nej, jag tror inte att det var någonting. Allting verkade fungera som det skulle. Ja, det var väl X-Men då. Men utöver det så då gick det som det skulle. Vi hade väl inte så mycket som var kopplat till oss, antar jag. Men det var ingenting konstigt i övrigt. Hur upplevde ni att ni hade pratande radio mer ibland? Att ni får order via en speech-röst också, inte bara text. Jag tror att det kan fungera väldigt bra, men jag tror det är viktigt att man lägger in det så att det pratar på en radiokanal faktiskt, och inte bara till enheterna. För det blir ju så att det blir ju svårt att lyssna på ett specifikt meddelande när det är, om man inte kan be dem repetera en gång till. Nej, precis. Det jag gjort är att texten finns ju i 60 sekunder åtminstone. Ja, precis. Ja, men det funkar ju jättebra, för då har man ju den jättelänge. Mm. Men det var ju olika språk på text och... Ja, jo, jag vet. Den pratar så fult på svenska så orkar inte. Ja, man vet inte. Vissa kanske inte tycker engelska är det lättaste. Kör vi dubbelt. Ja, precis. Bra hörni. Tack för att ni ville flyga. Men jag sa tidigare, vi får se om vad det blir nästa helg. Men jag tror vi tar en paus i det här just nu eventuellt. Ja, det tror jag. Jag tror vi fortsätter i höst istället. Det blir någonting helt annat på söndag. Och lika så efter det så kanske det inte blir någon mer flygning på ett tag. Vi får se hur vi gör framöver just nu om med sommaruppehåll. Vi har tidigare tagit sommar. Förra fjol så tog vi sommaruppehåll i slutet av juni fram till mitten av augusti. Hindrar inte att man spontant kör om man får känning för det. Men det kommer nog lugna ner sig lite med flygningar ett tag framöver. Det är annat som pockar på. Det ska målas och det ska göra renas med det tredje, så att... Vi har ju ändå kört närmare, ja, kan det vara nästan 35 uppdrag eller flygningar det året, tror jag. Så att jag tycker jag ska vara nöjda med ändå. Det är bra jobbat. Ett stort tack till er som faktiskt är mission makers. Vi vet hur lång tid det tar och mycket kraft man får lägga på det. Så att ett stort tack. Mm. Ja, tack så mycket.
Om någon känner för att visa tack-view så får ni gärna det. Annars så tackar jag för uppmärksamheten. Och jag tyckte det var kul, riktigt kul. Det tyckte jag också. Tack så jättemycket. Ja. Tack, så, tack så mycket allihopa. Tack så mycket. Tack. Tack. Ha det. Tack. Tack.